Ja, då sitter jag så här på Upplands Bilforum. Har du valt bil? Vi har faktiskt valt bil. Och vad blev det för något? Det kommer bli en Optima plug-in hybrid Kia här från Upplands Bilforum. Det känns bra. Frun också mycket nöjd, så att det kommer bli bra. Det lät miljövänligt. Tänker du mycket på miljön? Mer och mer, utan att säga för mycket om det. Jag tror det mer och mer kommer för var och en naturligt i ens beteende på något sätt, med den diskussion och den dialog som är runt om i samhället. Men jag skulle inte säga, inte överdrivet, men man känner nog, om man ser det över tid, så är det säkert så att det är en stegrande process det där. Om vi tar många steg tillbaks till faktiskt varför du är här, ny tränare för Storvreta inom innebandyn. Hur blev det innebandy för dig? Oj, som för många andra kanske, att det var fotboll från början för mig. Jag kom ju från Jonsered utanför Göteborg, som är en väldigt klassisk fotbollsby. Torbjörn Nilsson är ju det största exemplet därifrån kanske. Och sen när jag var 10 år tror jag, så var två av mina fotbollskompisar spelade även innebandy i Partille innebandy. Tog med mig till en träning, fick låna en Jolly starter. Och sen på det spåret så var jag ganska snabbt fast. Och hur gick du från spelare till tränare? Det var när jag var 15 år gammal, så hade min lillebrors lag ingen tränare. De är Partilles 92-årskull. Så då fick jag testa, var med ett par gånger och höll några övningar och så här, tyckte det var superkul. Och så några månader efter det så slutade det helt naturligt med att jag var med varje träning och började vara med på matcherna. Och sen så följde jag det laget, Partilles 92-kull, upp till JAS-åldern då. Så det var mitt första tränaruppdrag. Och hur ledde det till SSL med Varberg? Jag tror det var första året med 92-orna, då gick vi till innebandyfesten och förlorade en tuff final mot Peter Wallins Kais Mora. 2-0 stod efter 2 perioder, torska 4-2. Året efter hade jag även Partilles 93 i JAS, och då mötte vi Varberg i en slutspelsmatch där och slog ut dem. Och efter den säsongen så hörde Varberg av sig till mig och frågade: skulle du vilja jobba med innebandy? Vi funderar på vårt utvecklingsarbete och vår utveckling av våra juniorer och så vidare, och vi skulle jättegärna vilja att du blir en del av det. Och då tog vi den chansen, jag och min dåvarande flickvän, som nu är min fru, och flyttade till Varberg. Och så var det 1 år med arbete med juniorer och utveckling. År 2 i Varberg så fick jag en jättechans att bli assisterande tränare i SSL-laget med Jim Karnestam, som gjorde 1 år som huvudtränare då. Lärde mig otroligt mycket av både Jim och om hela miljön, och få vara med runt ett SSL-lag som assisterande. Och sen så, bara efter 1 år som assisterande, så fick jag frågan då av att bli huvudtränare för Varberg. Och det är jag ju oerhört tacksam över fortfarande, att de vågade ge mig den chansen och tro på mig i det läget. Så på den vägen var det. Men hur gick tankarna när du så snabbt ändå fick förfrågan om att vara huvudtränare i SSL? Jag tror, när man är mitt i någonting som man så mycket brinner för, som att utveckla människor och utveckla innebandyspelare, så tror jag inte man ser det på det sättet att nu händer det eller nu händer det. Jag tror det är mer, när man är mitt i det så sker det bara på något sätt, och man tar dag för dag. Så jag för min del så var det, jag blev såklart väldigt glad och kände att wow, vad fräckt, det får jag testa detta, det kommer bli ännu en utmaning och allting kommer bli tuffare och mer verkligt på något sätt. Men det var ett ganska så här självklart val ändå, att det här vill jag testa och se hur det är. Och hur tycker du det gick? Oj, det går som alltid går det upp och ner. Det har det gjort det gör det med allt i livet på något sätt. Men Varberg är ju en speciell förening med sin historia, och det lärde jag mig mycket av, det här att se till vad som verkligen sker på banan och vad som verkligen sker i laget, och inte vad skrivs i tidningen eller vad görs där, eller vad tycker de, vad tycker han och vad händer här.
det upplevde jag att jag lärde mig väldigt mycket av i Varberg, och det känner jag att jag haft stor nytta av efteråt, och också jag vet att jag kommer ha nytta av det framöver. Sen rent sportsligt som huvudtränare så tog vi oss till slutspel första året, vilket inga trodde på då, vilket var starkt av det laget jag hade. Året efter så hamnade vi, jag tror vi hamnade 10 eller något sånt där, år 2, med en väldigt ung trupp och oerfaren trupp. Men sättet vi spelade på tyckte jag om. Och sen år 3 så skildes ju jag och Varberg åt efter, vad det nu var, 7-8 matcher eller något sånt där. Sen är det tråkigt att det därefter gick som det gick för Varberg. Och sen då vart det Schweiz. Hur kom det sig? Berätta. Jag var ganska så nära in på att när jag slutade i Varberg så hörde en herre som heter Thomas Hitz av sig från Alligator Malans, som klubben heter i Schweiz, sportchefen där. De har en goda erfarenheter av svenska spelare och svenska tränare sedan innan, och han hade fått höra att jag var tillgänglig, och från bland annat Mattias Bult Larsson, tror jag, som jag jobbade tillsammans med i Varberg, som har en väldigt fin historia i Alligator Malans. Så vi började att prata lite över Skype och videointervjuer, och på den vägen så ledde det till att jag säsongen efter då började träna laget. Många spelare ser ju liksom Schweiz som något av en dröm och får liksom satsa väldigt mycket på innebandyn och sådär. Hur var det att komma som tränare till Schweiz? Oerhört stimulerande, skulle jag säga. Det är verkligen en annan typ av miljö, både bokstavligt talat, men också hur stämningen är och hur landet är. Och innebandyn, framförallt i den klubben, eller vad man ska säga, många klubbar i Schweiz har en väldigt tydlig identitet, vilket jag tycker är bra, och jag tycker det är härligt, uppfriskande. Att både på planen, att det laget spelar så här och det laget har den här filosofin. Och det var som tränare speciellt och någonting jag uppskattade. Och även det laget som jag har haft hand om, men som jag fortfarande tränar i Schweiz nu, vi är också ett av de lagen som har en väldigt så här tydlig strategi vad vi vill göra. Det har jag gillat hela vägen. Hur har du utvecklats som tränare under din tid i Schweiz? Svårt, det är också någonting sådär som när man är i det varje dag, så är det svårt att se över tid så. Men jag upplever att jag såklart har lagt till nya verktyg i min låda. Dels på planen såklart med spelsättet som vi har idag och saker vi gör med bollen, men också utanför plan med allt det här från början med språket, med kommunikationen. I mitt lag så pratar inte ens alla engelska. Så jag behövde ju så fort som möjligt lära mig tyska, och sättet att, när man inte kan ett språk så bra, sättet att man ändå behöver få ut sina idéer och att kunna kommunicera med spelarna, att vara socialt redo. Det känner jag att jag har utvecklats av, att hitta nya sätt och nya vägar att vara tydlig med spelarna och få med sig dem. Det hoppas och tror jag att jag kommer kunna ha nytta av även när jag ska prata svenska. Du har ju varit rätt jagad då när det var klart att du skulle tillbaka till Sverige, så gick snacket i alla fall. Hur gick tankarna när Storvreta hörde av sig? Man märkte ju av att det har varit stökigt här hemma bland tränare och i organisationerna, vilket är tråkigt såklart. Man vill att, i och med att jag är en sån, jag tror verkligen på kontinuitet och jag tror på att våga se saker över tid. Så det är klart att det påverkade min telefontid under de senaste månaderna. Så har det varit ett par klubbar som gjorde ett bättre intryck såklart, som man pratade med, sådana som jag återigen säger, sådana som hade en tydlig plan vad de vill göra. Det här är vi, det här ser vi dig, det här vill vi ha hjälp med, det här tror vi att du kan bidra med och så vidare. Och sen så när Storvreta hörde av sig så var det samma sak där. Fick en bra känsla över paketet, över utmaningarna och över vad ska man säga, planen som finns. Och sen så är det klart att förutsättningarna här med IFA Arena och med spelarmaterialet och sånt gör att det är få som
när de andra sakerna runt omkring känns okej, så är det ju få saker som kan mäta sig med storhet. Du var ju inne på det, det har varit lite turbulent med tränare i SSL generellt. Hur ser du på den liksom, pressen att man måste prestera på många olika nivåer, annars så vet man inte vad som händer? Så det är någonting som man vet med sig om man vill jobba med detta. Samtidigt så tror det är från båda håll. Dels från att det behöver finnas en större, som jag varit inne på då, större tydlighet och större klarhet från klubbarna. Vad man vill ha och vad är syftet med anställningen. Vad vill vi? Vad är målen? Och samtidigt också från tränarsidan har jag känt också att jag tror vi också måste vara redo att ställa krav och att vi ska också kunna vara tuffare mot klubbarna. Samma håll. Jag tror att den balansen, kan vi hitta den, så tror jag att även att kontinuiteten kommer. Om vi tittar lite utanför innebandyn, hur gick snacket hemma med frun och familjen kring att välja stad? Martina, som min fru heter, är oerhört nöjd med det här valet. Inte bara att få bli en del av Storvreta, men också att med Uppsala och närheten till Stockholm, där hon har väldigt mycket goda vänner och möjligheter med sin civila karriär och så vidare också. Barnen, Winston och James, har vi inte gjort någon större analys mer än att de verkar glada och redo för det här. Om man tittar utanför innebandyn, har du några andra intressen? Jag har absolut andra intressen. Alltså ledarskap överlag skulle jag säga är ett intresse. Jag nördar ganska mycket ner mig i andra tränares filosofier. Jag vill jättegärna träffa tränare från andra, eller ledare från företag eller från andra organisationer, andra idrotter. Det är ett stort intresse för mig, för jag har märkt att får jag chansen att jobba med att utveckla människor överlag, så mår jag bra, och där vill man ju såklart vara. Sen under sommaren så är det mycket tennis för mig. Jag är rädd att jag ska bli paddelfantast nu när man flyttar hem till Sverige. I Schweiz så är ju tennisen, i och med Federer och Wawrinka och så är tennisen fortfarande klart starkare. Så att det är också ett intresse, förutom, och så sist men såklart inte minst min familj, som vi får chansen att ha ett nytt äventyr här nu. Du pratar lite om utveckling, du kommer ju också vara involverad i utveckling av Storvretas unga spelare, kan du berätta lite? Jag tror att man även där måste våga se saker över tid när man jobbar med de här yngre spelarna. Och dessutom, återigen så kommer jag in på det, att om man som förening har en tydlig struktur hur man vill jobba på plan och utanför plan, så tror jag det blir lättare att sätta de här tjejerna och killarna i situationer och i en miljö där man främjar utvecklingen. Det tror jag är viktigt, att man på något sätt hittar ett par ramar som det här tror vi på, det här vill vi göra över tid, det här är Storvreta. Många sådana finns absolut redan här också, men att tydliggöra det tror jag är viktigt i ett utvecklingsperspektiv. Och hur tycker du innebandy ska spelas? Alltså, jag vill, till mångt och mycket så vill jag att mitt lag ska göra fler mål än motståndarna. Det är det första. Vägen dit ser ofta olika ut i vår härliga sport. Men överlag så ska jag försöka förklara det kort, så handlar det om att kontrollera så många minuter som möjligt av matcherna. Sen hur man gör det finns det som sagt olika verktyg och olika vapen för, beroende på vilka styrkor en spelare har. Och det är såklart med de skillsen och de styrkorna som finns i Storvretas trupp, så är de möjligheterna fler. Men överlag så vill jag att mina spelare ska ha så kul som möjligt på banan. Och kul har man när man får göra de sakerna vad ska man säga, där man har sina styrkor och där man får känna sig stark. Så hitta en struktur för att kunna kontrollera matchen, och inom denna strukturen att sätta spelarna i Albin Sjögren till exempel, att han får komma i de här avslutsytorna där han ser ut att trivas som bäst, eller att skulle kunna mer vara att Niklas Winroth får dominera så som jag tycker han gör längs centrallinjen, och hitta de här olika sakerna. Någonstans där är sanningen.
Som du är lite inne på, Storvreta har ju många stjärnor, många starka profiler. Hur ser du på att jobba med dem så att se till så att alla drar åt samma håll? Ja, det ska bli spännande att lära känna gruppen, lära känna spelarna. Jag tror återigen att man kan prata mycket om personligheter och hur grupper ser ut, men jag tror att har man den här tydligheten, vad vi vill göra, de här ramarna är det vi har att förhålla oss till, och att man där inom kan kommunicera väl, både spelare kontra spelare, men också mellan staben och tränarna och spelarna, att man är öppen och tydlig där inom de ramarna, så att man får hitta den här rollen. Vad vill den här spelaren göra? Hur kan vi inom de här ramarna få honom där så mycket som möjligt på plan och utanför plan, i omklädningsrummet, innanför sargen. Jag tror att det är där man måste börja, att hitta strukturen, hitta systemet, och där inom få dem att må så jäkla bra som möjligt. Nu är det ju lite speciellt att komma till en klubb som Storvreta där SM-guld är det givna målet hela tiden. Hur mycket press känner du liksom att det är det som gäller varje år? Jag känner alltid en press på mig själv, i och med att jag, precis som jag vill att mitt lag alltid ska bli bättre, så vill jag som tränare bli bättre varje vecka. Det är det låter oerhört klyschigt säkert, men det är min absolut största press. Sen så, om man ser till Storvretas historia de senaste, 10 åren, med de tränarna som har varit där innan och gjort ett fantastiskt jobb, de spelarna som har byggt upp den här tron på sig själva, tron på laget. Jag tror att kan man bara bygga vidare på den kraften, så tror jag att den här pressen är något positivt snarare, utan det kommer bli bra. Vilka förväntningar har du på Uppsala som stad? Oj, det var kanske den svåraste frågan hittills. Jag är väldigt öppen för den här staden. Det jag har hört av de som bor här, de jag har pratat med, och hur det ligger också geografiskt, gör ju att det känns som dörrarna och öppningarna är många med den här staden. Jag hoppas att jag ser ju det här såklart över sikt, även för min fru och mina barn, att det ska bli bra, och allt som jag har hört talar för att det kommer bli så. Och hur ser planen ut nu då framöver? Nu ser planen ut, de närmsta veckorna är väldigt speciella, för vi har ju påbörjat vårt slutspel nere i Schweiz, och coronaviruset gör sig minst sagt påmint där nere. Så det är möte på onsdag huruvida vi ska spela de närmaste veckorna eller inte, eller till och med ta ett break. Och vi har spelat inför tomma läktare nu, och det är mycket som stökar, så de närmsta veckorna är väldigt oklara hur det kommer bli. Och sen därefter förhoppningsvis så spelar vi på ett bra tag till med Alligator Malans, men självklart så kommer jag också ha ögonen på Storvreta och följa det så nära det bara går. Går tankarna redan nu lite mot nästa säsong med trupp och sådär, och hur man ska bygga upp saker och ting? Jag har oerhört stort förtroende vad som sker här redan i Storvreta IBK, i föreningen. Jag är både vill, och det faller sig naturligt för mig att jag är väldigt professionell och vill hjälpa Alligator Malans hela vägen och göra ett så gott resultat som möjligt. Och sen kommer fokus vändas mot Storvreta IBK. Och hur har reaktionerna varit sen släppet att du ska vara i Storvreta nästa säsong? Superkul. Det är många som tycker att det ska bli roligt att följa hur det kommer gå. Det är klart att man får också liksom, det kommer bli ett tufft uppdrag, och det förstår jag. Det förstår jag också, och det är det jag går in för. Att vilja hjälpa Storvreta IBK från en redan, de är mästare och regerande mästare, och vi får se om de är det även i maj. Det är ju fullt möjligt, så det kommer bli ett stimulerande och häftigt uppdrag som jag är väldigt laddad för. Och vad ser du som nästa steg för Storvreta? Jag tror att dels nummer 1 så handlar det om att jobba vidare med den identiteten och det som har byggts upp över tid nu, att man alltid är med och tävlar och vet vad som krävs för att vinna matcher. Sen så vill jag
för att kunna utveckla spelet närmare, så tror jag på att klargöra en struktur med bollen på plan. Det tror jag är någonting som kan hjälpa killarna att, som jag var inne på innan, hitta ett sätt att spelarna får använda sina spetsegenskaper, eller att spelarna får göra det de vill göra på planen ännu mer. Där ser jag möjligheter med de spelarna som finns. Så det är väl rent konkret på banan. På så sätt att hur kan vi kontrollera så stor del som möjligt av matcherna, och hur kan vi ha så kul som möjligt på samma gång. Någonstans där. Sen såklart så utanför banan att hitta de här också där. Vilka roller mår de här spelarna bra i laget runt omkring plan, och hur kan vi också där då få dem där så mycket i de rollerna, men samtidigt att det finns tydliga ramar, att vi drar åt samma håll.